Sagt med all respekt till övriga, vi hörde ju under pausinslaget, det är många klubbar som jagar en viss 17-årig hemmahörande i Djurgården, Lukas Bergvall. Släpper på Miller, då kommer inlägget mot bortre här. Han hussar, men ingen vidare träff där. Mästare direkt med Malmö, kom från Mjällby under sommaren. Det skulle kunna driva upp press eller själv och kunna spela ur situationen. Bergvall. Men det är ju lätt om man byter för många, framförallt på samma gång. Vi pratade om det lite inför matchen, att det kryllar inte av andra sådana alternativ. Den där passningen är oerhört delikat från Bergvall Ahlstrand. Första han gör i matchen, och Dahl som släpper vidare den. Bergvall. Ja, just där var det en pöl. Inte har Djurgården som sina slutdestinationer. Eller det kanske de har, men de kanske har hunnit vända ut en sväng i Europa först i så fall. Det var en stor påverkan. Här i den andra halvleken så blev det mer av en fotbollsmatch. Och Sverige besegrar Estland. Två mål mot ett. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna lie to, but like a fool.